ärta. Som en ärta. All jordens massa skulle vara intryckt i en ärta. Ja, och ännu mycket mindre. Det skulle vara det lilla svarta klotet som egentligen är ett hål. Och så finns den här materian längst där inne i den här singulariteten som egentligen ligger i framtiden om du väl hoppar in i den där ärtan. Det där var alltså två svarta hål som kolliderade. Uppenbart, eller hur? Det här är alltså en ljudinspelning ifrån denna fantastiska upptäckt som anses som kanske århundradets största upptäckt inom fysiken, nämligen gravitationsvågorna. Välkomna till PI-samtalen. Jag heter Christer Sturmark. Jag är bokförläggare på vetenskapsförlaget Fri Tanke. Och tillsammans med Kungliga Vetenskapsakademin så arrangerar vi de här PI-samtalen som alltså idag ska handla om en av de största vetenskapliga upptäckterna i vår tid, nämligen upptäckten av just gravitationsvågorna. 2015 upptäcktes ju gravitationsvågorna utav forskare vid forskningsprojektet LIGO. Ljudet, eller rättare sagt effekten utav två sammansmältande svarta hål. Något som förutspåddes av Albert Einstein för ganska precis 100 år sedan då, alltså 1915. Upptäckten gjordes 2015. Vad betyder den här upptäckten för vår förståelse av universum och vår verklighet? Och hur kan man egentligen mäta detta? Det är ju rätt absurt kan man tycka som amatör. Och vilken typ av information, vilka sorters svar ger det här oss? Vad säger det om universums födelse, om Big Bang? Och vad är egentligen svarta hål? Detta ska vi prata om i kvällens PI-samtal. Jag har tre gäster med mig. Ulf Danielsson, professor i teoretisk fysik, Uppsala. Helena Granström, som är författare och poet, men också fysiker och matematiker. Och Susanne Alto, som är professor i radioastronomi från Chalmers. Mycket välkomna. Tack. Hörrni, om vi börjar innan vi går in på så att säga, vad det här är, så måste jag fråga en närmast personlig fråga. Vad betyder det för er när den här nyheten kom? Det var i september 2015. Ja, det var i september 2015 som upptäckten gjordes, men den hemlighölls ju sen i flera månader. Man gick inte ut direkt och berättade att nu har vi sett det här, utan man måste ju också först säkerställa att det här verkligen stämde. Så att det var mycket hemlighetsmakeri under flera månader. Även om ryktena började så smått komma igång där fram emot juletid. Läckor alltså? Ja, men det är klart att det är så fantastiskt. Ja. Det går ju inte att hålla tätt om en sån här sak. Så att då kunde man ana att det var någonting på gång. Och sen då i början på år 2016 så kom ju den här presskonferensen. Och jag måste säga att jag tycker att det var helt fantastiskt. Det är verkligen en av de riktigt stora upptäckterna. Och just för mig är egentligen särskilt viktigt eftersom det rör ett forskningsområde som jag tycker är så oerhört spännande. Är det ett sånt där ögonblick som du alltid kommer minnas exakt vad du gjorde när du hörde talas om det? Ja, problemet är att jag kommer faktiskt inte ihåg vad jag gjorde då. Det sprack direkt. Och jag kommer heller inte ihåg vad jag gjorde 5:05 den 14 september 2015. Det var då vågen gick genom jorden. Aha. Jag har ingen aning om vad jag gjorde just då. Nej. Det är verkligen ett ögonblick som man borde ha kommit ihåg. Hur var det för er? Hur var det för er? Alltså jag hade inte tagit del av några rykten på förhand, så jag läste om det i tidningen som alla andra. Men alltså jag tänker att det stora med den här upptäckten är ju kanske inte upptäckten av gravitationsvågorna i sig nödvändigtvis. För det delades ut ett Nobelpris redan 1993 var det väl, som var relaterat till en indirekt detektion av gravitationsvågor. Alltså två stjärnor som liksom föll in mot varandra på ett sätt som var precis i överensstämmelse med vad de skulle göra om de förlorade energi genom att avge gravitationsvågor. Men det stora nu tänker jag är att man faktiskt kan uppmäta dem, att man kan detektera dem. Och att det ger en tillgång kan man säga till ett helt nytt sinne egentligen. När man erfar universum, alltså tidigare har vi ju framförallt ägnat oss åt att detektera olika våglängder i det elektromagnetiska spektret. Men nu har vi liksom ett helt nytt sätt att se universum på. Ett helt nytt sinne kan man säga.
Och det är väl det allra största, tänker jag, med den här upptäckten. Blev du liksom personligen omtumlad av det här? Nej, men jag var kanske lite bränd av den här påstående upptäckten av gravitationsvågor. Då skrev jag en stort uppslagen undersökare i Svenskan och alla var ju helt till sig. Liksom. Det var ju då man påstod att man hade hittat gravitationsvågor från Big Bang. Och det visade sig sen vara en felaktig analys av data. Och jag tänker att det faktum att man väntade så pass länge med att gå ut med den här, de var nog också lite brända. Jag tror att det hade faktiskt att göra med det. Och jag märkte också att det fanns en viss avvaktan också hos många vetenskapsjournalister då i det här läget. Så att en del var lite oroliga, tror jag. Susanne, kommer du ihåg vad du gjorde när du fick höra tal om detta? Nej. Det var ingen men jag blev väldigt omtumlad också av de skäl som vi har hört naturligtvis. Men också för det här, det öppnar ju ett nytt fönster in i universum också. Och det ger också en möjlighet för oss att se vad som hände när universum föddes. För det är ju så, nu med elektromagnetisk strålning så kan vi inte se förbi de sista 300 000 åren. Eftersom då är universum helt tjockt, kan man säga. Man kan inte se in i... Men gravitationsvågorna kan ju faktiskt passera det här. Och det gör att man verkligen fick sätta sig ner och ta sig lite för pannan. Mm. För det här är något som jag har berättat för mina studenter under året, har talat med någon gång kanske när vi upptäcker gravitationsvågor, då kanske vi, och så händer det. Det är helt fantastiskt. Om vi ska komma till vad det är för någonting, men först vill jag prata om det här projekt LIGO, som ju är den anläggning, säger man så, som detekterade detta. LIGO står för vad då? Large Interferometer Gravitational Observatory. Okej. Okay. Okay. Ja. Och det är och vad är det, undrar du? Ja, nej, men vad är det? Är det en slags gigantisk linjal? Eller vad, ja, i någon mening kan man väl säga. Det är egentligen två stycken sådana linjaler, eller fyra stycken egentligen. Det är två anläggningar på varsin sida om den amerikanska kontinenten väsentligen. En uppe i Washington och en nere i Louisiana. Som är ihopkopplade? Ja, de har då alltså den möjlighet att mäta väldigt noggrant avstånd i rummet. Det är alltså var och en har två stycken vinkelräta armar, kan vi säga, som är 4 kilometer långa. Linjaler om du så vill. Mm. Och där studsar laserstrålar mellan speglar för att noggrant mäta avståndet mellan de här speglarna. Om en gravitationsvåg passerar igenom, då kommer rummet att skaka till lite grann. Avståndet mellan speglarna kommer att förändras ytterst lite, men ändå gör det möjligt då för den här utrustningen att kunna mäta det här. Sen kan man ju då förstås då tänka sig att man ser det i båda de här detektorerna. Och då dels så får man bekräftelse att det verkligen var någonting som var på riktigt. Och så får man också viss möjlighet att avgöra från vilken riktning den här signalen kom. Men det som är så oerhört imponerande, det är ju hur noggrant måste man mäta avståndet mellan de här speglarna. Ja, då visar det sig att det krävs att man mäter med noggrannhet som är många gånger mindre än diametern hos en atomkärna. Och man kan ju undra, hur är detta överhuvudtaget hur möjligt? Hur är det möjligt? Det kan ju vara någon som råkar bumpa in i spegeln. Ja, bara för att göra det ännu mer obegripligt så kan man göra en annan jämförelse. Det är som att mäta avståndet till någon av de närmsta stjärnorna med en noggrannhet som är bättre än diametern på ett hårstrå. Mm. Och det är klart att det här, jag menar, att komma med en sån idé, det var i början på 70-talet eller redan slutet på 60-talet, och påstå att det här ska vi göra och nu vill vi ha pengar för det här. Alltså, det föll rimligtvis på sin orimlighet i början, men det visar sig ändå vara möjligt. Och det är en mängd olika tekniska uppfinningar helt enkelt. Vem slantade upp för detta då? Vem fixade pengarna? Ja, alltså det är ju de här tre Nobelpristagarna nu som har drivit det här, varit nyckelpersonerna i det här projektet. Det var Rainer Weiss som identifierade de tekniska problemen till en början. Och det var Kip Thorne som teoretiker som också var tidigt ute och faktiskt lyckades övertyga anslagsgivare om att det här kommer att fungera. Och sen senare kom Barry Barish in och fick det här i hamn, så att säga då. Det var vissa problem förstås att verkligen förverkliga alltihopa det här. Alltså jag tänker när man läser om liksom historien för hur de här faktiskt, jag menar, processen fram till att de faktiskt detekteras, så visar det ju på, alltså teorin har ju som sagt, det var Einstein själv förutspådde de här gravitationsvågorna, och sen så var han själv, tyckte sig ha bevisat att de inte kunde existera, och sen tog han tillbaka det och någon rättade honom. Så det fanns ju i början en teoretisk osäkerhet kring om de verkligen var verkliga, men sen ganska länge har man ju varit ganska övertygad om att de faktiskt existerar.
Och alltså det här visar på, tänker jag också, är samspelet. Inte bara teorin som ska vara på plats, utan det är tekniken som ska finnas. Det handlar också om en massa sociala dimensioner. Alltså det ska vara forskarlag som kan fungera tillsammans. När det här utvecklades efterhand så var det ju inte längre möjligt att driva som ett litet, liksom en liten forskargrupp som jobbar ensam, utan man var ju tvungen att expandera det här projektet till att bli väldigt stort för att allt skulle vara möjligt att genomföra. Så att det visar ju på komplexiteten i den process som leder fram till en vetenskaplig upptäckt, skulle jag säga, som är väldigt stor. Ja, absolut. Och den är väldigt teknikdriven, verkligen. Exakt. Så i dessa tider. Man har gått från att man kan hålla på och skruva i källaren hemma till att man måste ha de här stora internationella konsortierna för att driva de här sakerna. Så kan man ju säga rent generellt att mycket av modern vetenskap, inte minst fysiken, är just teknikdriven. Mm. De stora upptäckterna kommer när tekniken är mogen, när man verkligen kan göra dem. Det finns många exempel på det. Mm. Så att på det sättet, fysiken är inte någonting som verkar oberoende av tekniken, utan den är helt beroende av den. Mm. Alltså någonting som är intressant med gravitationsvågorna är väl att det finns egentligen inga förutsättningar att producera dem på jorden, utan det är bara astronomiska observationer som är möjliga. Eller hur ska man försöka producera mätbara gravitationsvågor i laboratoriet, så skulle materialen slita sönder. Ja, liksom. Det kommer inte vara möjligt. Nej. Men jag undrar fortfarande, alltså, det kanske är en dum fråga, men alltså, om mätskillnaden är på atomnivå, hur vet man att det liksom inte är någon fågel som har flugit förbi? Som liksom, alltså man måste ju kontrollera alla de här felkällorna förstås. Mm. Ja, men dels handlar det om det går ju inte. Alltså. Ja, det går tydligen. Ja. Dels är det så att de här speglarna, om vi tar bara det som ett exempel, alltså de måste ju hängas upp med en oerhörd noggrannhet. Mm. Och då är det, dels så måste man se till att det är vibrationsfritt verkligen i fästpunkten. Mm. Och sen är det invecklade pendelanordningar som gör att den här spegeln sen hänger med en oerhörd precision då i vakuum i de här tuberna där de här ljusstrålarna studsar fram och tillbaka. Sen är det också så att förbättra den här känsligheten, så de här ljusstrålarna, de går inte en gång fram och tillbaka, så att de mäter längden utav bara den här 4 kilometer långa armen. De går kanske 1000 gånger fram och tillbaka. Mm. Det hjälper till. Men sen är det också så att det är ingen slump att det finns flera samverkande observatorier. Alltså man har ganska stor otur om det är liksom 4 fåglar som flyger förbi de olika observatorierna på samma gång. Och det är väl eller någon som verkligen har planerat att störa det. Skicka duvorna. Sen är det också så att de här signaturerna då för de här händelserna, de är också rätt karaktäristiska. Mm. Det gäller inte minst då den här första som vi faktiskt hörde här också. Mm. Det är inte vilken signal som helst, utan den har en... Du menar man kan räkna ut hur det borde låta? Ja, det var kan man göra. Det man vill det komma, kan man definitivt göra. Och sen just det här att det är båda de här detektorerna också, så man ser samma signal. Det kanske man ska säga, det man har gjort, det här ljudet, det handlar om att man har översatt frekvensen hos gravitationsvågorna till frekvensen hos ljudvågor. Alltså det finns en motsvarighet hos ljudvågor, men man ska kanske komma ihåg att liksom karaktären hos gravitationsvågorna är något helt annat än karaktären hos ljudvågor. Mm. Det här är vågor som, alltså det handlar om vibrationer i själva rumtidens struktur, i rummets själva struktur. Precis. Det är lätt att bli lurad, tänker jag, när man eller inte. Alltså, jag tycker man är lite för försiktig där. För att, alltså, ljudvågor, om vi nu pratar, det ljud som vi nu skickar ut, det går genom luft. Mm. Men man kan också prata och få ljudvågorna att passera genom en vägg, så att man hör på andra sidan väggen om man pratar riktigt högt. Mm. Då kommer den här vågen att fortplanta sig genom väggens material. Mm. Alltså vågor kan röra sig genom olika material och hoppa från ett material till ett annat. Mm. Och vad som egentligen händer nu, det är att den här vågen, den här skakningen i själva tomheten i gravitationsfältet, fångas upp och blir till vibrationer i speglarna som sedan översätts till en elektrisk signal som slutligen översätts faktiskt ganska direkt utan att man behöver ändra frekvens till ljud. Så att det är inte alldeles tokigt att kalla det för ljud i den bemärkelsen. Och faktiskt, om vi skulle vara nu, säg nu att vi befann oss ungefär på det här avståndet från de här svarta hålen nu, de roterar kring varandra. Då skulle den här rumtiden faktiskt skaka på ett sådant sätt att det är mycket möjligt att det skulle leda till vibrationer i våra trumhinnor så att vi direkt skulle kunna höra det. Dessutom skulle vi förmodligen börja se lite suddigt också i och med att det börjar skaka i ögonen också. Nej, men det är intressant att Jana Levin då, som har skrivit den här boken Rymd Blues, hon använder ju just ljud som metafor för
för detta fenomen. Alltså, det är rymdens blues. Liksom. Sfärernas musik. Sfärernas musik. Det här är ju väldigt gammalt sätt för oss att tänka på. Mycket poetiskt. Mm. Man talar ju tidigt liksom om sfärernas musik och man har översatt till exempel planeternas rörelser till musik. Mm. Man, ja, precis, man kan också lyssna på solen. Våran sol låter som en klocka. Jaså? Man kan faktiskt gå in och, på internet så kan man gå in och lyssna på hur våran sol låter. En klocka i vilken mening? Alltså, som en kyrkklocka kan man säga. Fast inte riktigt lika vackert, men den har ungefär samma typ av ljud. Vad är det man har gjort då? Då har man översatt. Man har tittat på solen har alltså såna här akustiska vågor. Mm. Som man då, precis på det sättet du säger, man översätter det då till en frekvens som vi då kan höra. Mm. Men det är på ett väldigt direkt sätt. Men det här att rymden, ett universum har musik, liksom, det är en gammal tanke. Var kommer den från ursprungligen? Sfärernas musik? Det är en jättebra fråga. Jag hörde en gång Nils Bergvall från Uppsala berätta om detta. Och han gick tillbaka till de gamla kineserna. Aha. Där när man använde sig av musik för att kommunicera med gudarna och få dem att göra som man vill, uppenbarligen. Så nej, men de här tankarna är väldigt gamla. Tanken att matematik och musik i någon mening hänger ihop, den är ju också gammal och det är väl där någonstans kanske kopplingen. Där är nog länken finns, tror jag. Ja. Mm. Vilket var mer eller mindre framgångsrikt under historien. Kepler försökte ju se på att faktiskt komponera då vilka musikstycken eller musiksnuttar som de olika planeterna då skulle spela. Man kan ju spela upp det där och det låter förskräckligt då när man gör det. Men han hade tanken då att det fanns något ögonblick i historien då man spelade den här musiken bakåt där det lät riktigt vackert och det skulle vara då universums skapelse, solsystemets skapelse. Men hörni, det här är alltså vibrationer i rumtiden, eller hur? Alltså rumtiden, det har man ju hört liksom Einstein talade om rumtiden. Tiden och rummet är liksom inte två separata saker utan det är en enhet. Men vad 17 innebär det egentligen? Hur kan rum, vad är rum? Förklara vad rumtiden är nu. Alltså, en gång för alla. En gång för alla. Alltså rum, förstår du vad det är för någonting? Ja, okej. Okay. Och tid. Uppåt, neråt, åt sidan, ja, och tjocklek. Och tid har du någon slags uppfattning om också. Mm. Så sätter du ihop dem där. Ja, men det där duger inte. Om vi tänker, gör det ännu lite enklare. Tänk att skala bort en av rumsriktningarna och tänk bara två dimensioner så här. Flatland. Och så varelser som rör sig i detta platta land. Sen lägger du på en extra riktning, den tredje riktningen får vara tiden. Mm. Och då kan du se då hur de här varelserna då rör sig längs det som vi kallar för världslinjer genom rumtiden. Mm. Du har en världslinje genom rumtiden. Du föds någonstans. Sen rör du dig genom den här rumtiden och sen tar det slut någon gång i framtiden. Mm. Du är alltså en varelse som faktiskt är utsträckt i rumtiden. Du existerar inte bara här i rummet, utan det är en utdragen historia som sträcker sig genom tiden från en början till ett slut. Vill man ha en riktigt bra beskrivning av det här, ska man läsa slutraderna av Marcel Prousts På spaning efter den tid som flytt. Där får du det förklarat precis hur det ligger till. Okej, kan man skippa det som innan då? Eller? Nej, jag skojar. Ja, det kan man. Du kan gå till slutet. Du får se hur det går då. Ja, okay. Men det finns två saker apropå rumtiden, tror jag. Det ena är ju att när jag läste om det här, som jag bara har, just det här har jag liksom bara mött populärvetenskapligt egentligen. Från början i alla fall mötte jag gravitationsvågorna populärvetenskapligt och inte tekniskt. Och vågor i rumtiden, men hur kan en våg i tiden fortplanta sig i tiden? Men det man talar om är ju egentligen vågor i rummets struktur som fortplantar sig i tiden. Mm. Så att just det är inte så svårt att förstå. Det är alltså krökningen hos rummet som förändras över tid. Och den här rumtidsbilden, okay. Alltså nu om man förenklar till två dimensioner så blir det någon slags 2+1 dimensionell historia. Men om man tänker på universum då som vi förstår i relativitetsteorin så är det någon slags fyrdimensionell limpa kan man säga. Det är ju universum som helhet, liksom från Big Bang och framåt. Alltså, och det är något intressant med den där rumtidsbilden som jag inte riktigt förstår, som jag inte är säker på att någon riktigt förstår. Alltså hur bokstavligt ska man tolka den egentligen? För tolkar man den riktigt bokstavligt, det finns ju ingen riktig skillnad mellan förflutet och framtid i den här rumtidsbilden. Utan man kan tänka sig det som en liksom färdigbakad fyrdimensionell limpa. Mm. Där liksom framtiden i världslinjen i framtiden är precis lika utritad som den är i det du nu uppfattar som det förflutna. Alltså, hur ser du på det? Då kommer du verkligen in på det som är riktigt intressant och gåtfullt då i den moderna fysiken. Nu. För det är ju riktigt, precis som du säger, att det här är
klassisk fysik. Den allmänna relativitetsteorin, det är den sista delen av den klassiska fysiken. En klassisk fysik där man verkligen kan föreställa sig allt förutbestämt. Mm. Hela världshistorien är liksom utlagd här. Den existerar redan från början. Du reser bara längs din världslinje. Men framtiden existerar på samma sätt som det förflutna. Mm. Den bilden är väldigt användbar och framgångsrik. Kan beskriva väldigt många olika fenomen. Men den kommer faktiskt i konflikt med kvantmekaniken och kvantmekanikens slump. Och där det inte längre är så självklart att den där framtiden verkligen existerar på det här sättet. Mm. Så den konflikten mellan kvantmekaniken och gravitationen, den allmänna relativiteten och det du är inne på. Det är den konflikten som står egentligen i fokus för de nuvarande ansträngningarna att komma vidare i den fundamentala fysiken, att formulera en teori för kvantgravitation, strängteori, om du så vill. Just det. Och frågan är om liksom detektionen av gravitationsvågor, om de kan hjälpa en med det eller om de snarare bara kommer ge oss kunskap om olika astronomiska objekt, ja, som svarta hål och neutronstjärnor och sådär. Mm. Eller kommer den ge några ledtrådar till som gäller just rumtidens fundamentala struktur. Det är... Ja, och men kan de ge oss ledtrådar till vad som hände i början? Jag tänkte man de första skriken från universum, om vi så vill. Kan vi få ledtrådar där? Ja, fast andra gravitationsvågor. Ja, fast då får vi vänta på LISA i början på 2030-talet. Det är ju nästa stora projekt. Jo, det är ett projekt, ett samarbete mellan, det är främst ett europeiskt projekt, men USA och NASA är också med det hela. Det handlar om tre satelliter, inte satelliter egentligen, de kommer befinna sig ganska långt från jorden i en formation med avstånd på några miljoner kilometer mellan vardera utav de här rymdsonderna. Och de kommer att utföra mätningar som påminner om det som LIGO har gjort, men med en helt annan känslighet. Man kommer också kunna studera andra våglängder, det är andra typer utav vågor, gravitationsvågor. Dels gravitationsvågor som kommer från stora supermassiva svarta hål i centrum av många galaxer som kolliderar. Men också tror man eventuellt då vågor, det som du tog upp, alltså från universums skapelse som har rört sig genom den här ogenomträngliga dimman. Så att där kan det finnas möjlighet att se helt nya saker. Mm. Ja, saker som vi kanske inte ens kan föreställa oss. Men vissa delar av den här typen av experimenten gör man ju redan. Ja. På jorden faktiskt, genom att man använder sig istället för att ha en 4 kilometer lång arm där man tittar på till exempel kolliderande, effekterna av kolliderande neutronstjärnor, så kan man också använda sig av pulsarer ute och fånga in radiostrålningar. Och då använder man alltså avståndet mellan pulsarerna, som den här armen, istället för 4 kilometer så är det en avstånd mellan pulsarerna. Mm. Förklara vad en pulsar är. En pulsar är en neutronstjärna. Det som man detekterade nu i augusti, det var alltså att istället för två kolliderande svarta hål så har man två kolliderande neutronstjärnor. Det är alltså stjärnor som har exploderat, dragits ihop, men inte blivit svarta hål utan liksom steget innan, om man säger så. Extremt täta, kompakta objekt. Och de ligger och snurrar väldigt snabbt som pulsarer, och då skickar de ut till exempel radiostrålning, men också optisk strålning kan de också skicka ut. Och då kan man de här är extremt noggranna klockor. Och när de upptäcktes då, jag kommer inte ihåg exakt när det var, det på 60-talet. 67. Just det. Så trodde man ju först att det var Little Green Men. Man trodde alltså att de här kan ju inte vara liksom, signalerna kan ju inte vara naturliga. Man trodde först att oj, nu är det utomjordingar på gång. Men det visar sig att det här är alltså de här pulsarerna som skickar. Och de är så otroligt bra klockor att man kan mäta liksom påverkan på de här klockornas noggrannhet, kan man säga då. Och se mycket större gravitationsvågor från till exempel kolliderande supermassiva svarta hål. Mm. Det är alltså svarta hål som finns i mitten på galaxer. Som istället för att väga kanske 10-20 solmassor så väger de upp till över 1 miljard solmassor. Så att de här projekten, men LISA kommer ju ha möjlighet att göra det här mer noggrant. Men det är riktigt att idag. Det här kommer tidigare. Det är väldigt spännande. Man är på gång med de här mätningarna just nu faktiskt. Får jag fråga? Jag vill inte riktigt släppa det här med rumtiden än. Nej, jag förstår det. Jag tänker på om man ska försöka hitta någon analogi, om man tänker sig, man brukar ju säga att tiden är den fjärde dimensionen, eller ja, det är ungefär som vi inte kan uppfatta, och därför kallar vi det tiden. Och sen läste jag någonstans i den här Flatland, tror jag finns en bok som heter, som säger att
Om man tänker sig tvådimensionella varelser som lever i ett plan. Så här. De lever in i ett plan för de har ingen tjocklek alls. De har bara längd och bredd men inget djup alls. Om de finns i det här planet så kan inte de se någonting som är utanför det här planet. Men vi tredimensionella varelser, om vi vill visa dem ett klot så kan vi inte hålla upp det så här. För de ser inte det där, de ser inte där. Utan vi måste föra klotet genom det här planet, eller hur? Mm. Och då kommer de se en cirkel som växer och sen minskar med tiden. Så de kommer säga, det där var inget klot, det var en cirkel som förändrades med tiden. Det vill säga, den tredje dimensionen uppfattar de som tid för att de är tvådimensionella. Är det en bra analogi? Ja, sådär. Jag blandar ihop lite saker. Men it was a good try. Ja, i någon mening kan du ju se det. Alltså, i det här fallet så är det ju verkligen ett objekt som passerar. Egentligen, du är egentligen det här objektet. Du ser ut sådär just nu. Du förändras med tiden. Du är det här klotet egentligen som rör sig då genom vårat rum och man ser delar utav det. Ja, okay. Men i själva verket så är det någonting som är utsträckt i den här extra dimensionen. Ja, men existerar alla versioner av mig samtidigt, menar du? Ja, det var det vi var inne på. Det är det som vi inte riktigt kan säga. Det är en modell som fungerar med en viss begränsning, men det är inte säkert att, det är något, att man verkligen alltid kan se det. Nej, för jag tänker den här statiska rumtidsbilden som på något vis är impliceras av relativitetsteorin då. Alltså det finns ju flera problem med den. Dels så är det ju, om jag tittar på den här 3+1-dimensionella rumtiden utifrån, så föreställer jag mig ett perspektiv som inte finns. Alltså jag föreställer mig ett perspektiv på universum utifrån universum, och när universum så att säga per definition är allt som finns, så är ju jag kanske fel ute redan där. Det är väl det ena. Och det andra är att det finns ju en tydlig konflikt mellan den allmänna relativitetsteorin och kvantmekaniken, precis som du säger. Och det vi ser nu är att vi ser relativitetsteorin bekräftas till större och större noggrannhet, men vi är egentligen intresserade av när slutar den att gälla, eller hur? Och då är det ju just i de mest extrema omständigheterna som man tänker sig att man skulle kunna få se det. Alltså kanske universums födelse, kanske kollisioner mellan svarta hål. Så att det är ju en av de sakerna som gör den här upptäckten av gravitationsvågor också intressant. Att möjligen kan man få kontakt med fenomen där man faktiskt måste hitta korrektioner till den allmänna relativitetsteorin, för att vi vet att den inte är, alltså den är ju, har ju fungerat utomordentligt väl som en modell och underlag för beräkningar, men som en bild av en rättvisande bild av verkligheten så är den ju inte fullständig, det kan man ju konstatera. Just svarta hål är gåtfulla när man slår på kvantmekaniken, när man tar hänsyn till kvantmekaniken, då blir det en mängd underligheter. Och det är det som Stephen Hawking har gjort ett namn på. Alltså man talar om informationsparadoxen, och det har att göra med att de här svarta hålen via kvantmekanik faktiskt kan stråla ut saker och så småningom försvinna. Och det leder till en mängd besynliga motsägelser som man försöker då komma till rätta med. Och det finns lite idéer om hur man kan gå tillväga, kanske strängteorin kan lösa upp det här, men det finns något fundamentalt gåtfullt i det. Och det har gått så långt nu att man faktiskt överväger idéer om att det kan vara så att de svarta hålen, man måste ändra dem ganska mycket i sin struktur för att det ska gå ihop med kvantmekaniken. Så pass mycket att den här typen av observation med gravitationsvågor faktiskt kan leda till någonting nytt. Det kan finnas några signaturer där att leta efter. Man kan i alla fall börja testa och eventuellt då avfärda vissa av de modeller som är i ropet inom det här området. Så att det är väldigt intressant. Men hörni, kan vi börja med någon slags basic definition av svarta hål? Det är alltså en stjärna som har kollapsat så att den är så tät så att den inte ens ljuset orkar lyfta. Är det så? Ja, lite sådär. Även om din bild av det hela är väldigt så är newtonsk. Det luktar lite 1700-tal, tycker jag. Men okej då, vi kan köpa det. Men saken är den också att rumtiden, i och med att gravitationen är så stark, så förvrängs rumtiden så till den milda grad att din bild ändå brister på många sätt. Det är alltså så att det svarta hålet kommer att se ut ungefär så där, som ett stort svart klot verkligen. Men det är inget hål, eller hur? Ja, egentligen är det precis det där. Ett hål? Vänta, ska få höra. Så att då har vi det här svarta hålet, den här randen där, det kallar man för horisonten. Det är ingen fast yta, tror man, utan kommer man dit så kan man ta sig igenom. Men det som magiska, men det väldigt märkliga som händer vid den här randen, det är då att rumtiden är så illa krökt att det du brukar kalla för en rumsriktning, alltså inåt mot hålets mitt, en riktning du kan peka mot. Den riktningen, när du passerar horisonten, blir i själva verket till den riktning som du upplever som tid. Okay. Och det här är bekymmersamt för dig om du har
tagit ja, in det. Ja, för det innebär också att det är lika svårt att ta sig ut ur det svarta hålet som det är att färdas bakåt i tiden. Och det blir ännu det är lite svårt. Ja. Det är svårt. Och det blir ännu värre om du tänker ett steg till. För inuti det här svarta hålet så finns det ju en mitt, rimligtvis. Där all den här materien är, har krossats då till någonting oerhört litet och tätt. Det du var inne på. Men eftersom riktningen inåt är en riktning i tiden så måste denna punkt ligga i din framtid när du kommer in genom horisont. En framtid som alldeles uppenbart är begränsad. Tiden tar slut när du kommer in där i mitten. Då upphör tiden. Du kommer att krossas tillsammans med all den materia som byggde upp det svarta hålet. Men om tiden tar slut så kanske jag inte hinner krossas innan tiden tar slut. Ja, du krossas när tiden tar slut. Jag menar alldeles oavsett vad som är, tiden tar slut. Du har ingen glädje av någonting därefter. Det spelar ingen roll om det har krossats eller inte. Det är slut. Men det här är ju den konventionella beskrivningen. Ja, det är kan man säga. Och det finns ju just kring den här horisonten så finns det ju något som kallas för horisontkomplementaritet som är någon slags konsekvens av att applicera kvantmekanik. Alltså, det finns ju en massa oklarheter kring det här. Absolut. Frågan är... Hur spekulativt är det här egentligen? För jag menar, kan man förvänta sig att man någon gång kommer att kunna mäta det här mot observationen? Vad som händer innanför horisonten? Det blir lite samma karaktär som alltså teorier om parallella universum. Det är något som mer eller mindre per definition är omöjligt att observera. Ja, det är väldigt intressant. Alltså, om man tar den allmänna relativitetsteorin då verkligen på allvar och hävdar att den har testats och alltid hela tiden då klarat av de här testen. Då följer det här som en ganska rimlig slutsats det jag nu har berättat om. Men det är just de här konflikterna med kvantmekaniken som gör att man hela tiden blir, det känns lite så där, är det här verkligen det som händer eller inte? Jag hör då till dem som håller det inte alldeles för otroligt att det händer någonting dramatiskt utanför horisonten. Det finns också de som hävdar, och jag kan nog faktiskt sälla mig till dem som inte är riktigt säker på att den här horisonten egentligen finns. Men jag vill inte gärna prata så högt om det där, för det skulle trassla till det så mycket. Så jag berättar det för dig nu då, att det är inte säkert att den finns. Men låt oss glömma det. Låt oss utgå från att den finns. Då hamnar man i det här. Men det finns det här väldigt intressanta, lilla tveksamheten. Och det som är så viktigt med de här observationerna är att man kanske, om det händer något utanför horisonten, något dramatiskt, då finns det möjlighet att testa det nu med hjälp av det här. Men hörni, om jorden trycktes ihop så mycket, så tätt så att det blev ett svart hål, hur stort skulle jorden vara då? Ärta. Som en ärta. All jordens massa skulle vara intryckt i en ärta. Ja, ännu mycket mindre. Det skulle vara det lilla svarta klotet som egentligen är ett hål och så finns den här materian längst där inne i den här singulariteten som egentligen ligger i framtiden om du väl hoppar in i den där ärtan. Det där är något för poeterna, alltså allvarligt talat. Jag tänkte fråga Ulf en sak. Det om vi tittar på svarta hål som de mest extrema objekten då, där vi verkligen har singulariteten. Men vi har ju neutronstjärnorna som är steget innan, så att säga. Precis liksom. Kan man lära sig någonting genom att studera neutronstjärnorna om svarta hål? Alltså det var ju den här upptäckten nu, det var väl 17 augusti och den offentliggjordes nu bara för ett par veckor sedan. Där man hade sett just gravitationsvågor från två kolliderande neutronstjärnor. Och det som gör det så spektakulärt, det är ju att samtidigt som man uppfattade de här vibrationerna så lyste det på himlen. Man såg en stjärna tända sin avlägsen galax, det var ljuset från den kollisionen. Man kunde se detta? Ja, man kunde se kollisionen. I alla möjliga olika våglängdsområden dessutom. Det var ett par sekunder efter. Den här fördröjningen har att göra med att när neutronstjärnan kolliderar så skickas gravitationsvågen omedelbart ut. Men det tar en liten stund innan den här väldiga eldbollen har formats och ljus och gammastrålning kommer ut. Det är väl just det som är visionen för framtiden också, att man ska kunna använda det här som olika komplementära sätt att liksom närma sig olika fenomen i rymden, eller hur? Att man ska kunna... Alltså man riktar ju alla... I princip alla teleskop som fanns med alla våglängder riktar man ju mot det här objektet då. Och i radiovåglängder, i optiska, och man kunde då se hur de följde efter varandra i tiden. Men det, en annan spännande sak med den här kollisionen var ju också att den skedde överhuvudtaget så snabbt. Så det är ju tecken på, är neutronstjärnekollisioner mycket vanligare än vad våra modeller av hur stjärnor föds och dör säger oss? Måste vi kanske ändra våra modeller för
hur stjärnor lever, föds och det blir, dör. Det blir också ett laboratorium för att testa egentligen också ny extremfysik. För de här neutronstjärnorna, okej, svarta hål är exotiska och extrema, men neutronstjärnor, det handlar alltså om att paketera en lika mycket materia som finns i solen i ett klot som är bara någon mil tvärs över. Det är extremt tät materia. Det är som att man har en jättelik atomkärna. Och det är klart att man inte riktigt förstår vad som händer i det. Så att med hjälp av det här då kan man verkligen då lära sig om fysik under extrema betingelser. Så att det så kan de också kröker vara också rumtiden, men inte lika våldsamt då som ett svart hål? Ja, och det där finns det faktiskt mätningar som visar. För att de här neutronstjärnorna, de fungerar ju också som pulsarer, som vi hörde. De har magnetfält. Det finns en nordpol och en sydpol som skickar ut strålning. Då kan man ju tänka det att man kan aldrig se nordpolen och sydpolen samtidigt. Antingen sydpolen vänt lite grann mot oss eller nordpolen vänt lite grann. Men nu är det så att rumtiden är så krökt också kring en neutronstjärna att man faktiskt kan se både nordpolen och sydpolen samtidigt. Och det där avtecknar sig då i de här signalerna som kommer från de här pulsarerna. Det är också rätt häftigt. Alltså det är intressant för det gör den här ganska abstrakta bilden av rumtidens krökning väldigt konkret, kan man säga. Det blir lite som i Lustiga huset då. Alltså man förvrider allting. Ja, men hur ofta händer de här fenomenen i universum? Jag menar, nu byggde vi det här instrumentet. Det kunde ju dröja 1000 år innan vi kunde mäta några gravitationsvågor, eller? Eller alltså händer det varje dag? Neutronstjärnorna, nu är det för tidigt att säga det, men det faktum att den här kollisionen ändå detekterades så pass tidigt var en överraskning. Man hade förväntat sig att man skulle se det lite längre in i experimentet. Men det är ju en event, så man vet ju inte riktigt om det här. Ska vi vänta nu 1000 år på nästa? Eller är det så att vi kommer att få nästa ganska snart? Så det blir väldigt spännande att se hur det kommer att utveckla sig nu. För det men det här ljusfenomenet, du sa att man kunde se det på himlen. Ja, men det var ju kopplat till precis den här kollisionen som man hittade med LIGO. Men det vet man väl ungefär hur ofta sådana fenomen uppstår? Nej, så det var direkt kopplat till den här. Man visste ju liksom att okej, där kommer det, fick vi de här gravitationsvågorna. Så då riktar man då de andra vanliga teleskop mot det området och sa att här lyser upp. Och då kunde man alltså testa sina modeller då på neutronstjärnekollisioner. Så först kom vågorna och det gjorde att man riktade om. Ja, fast inte bara. För att det är klart att det är triggat det här, precis som vi säger. Men samtidigt så finns det också en typ av händelse som är ganska vanliga. Och det är de så kallade gamma ray burst, alltså explosioner, gammastrålningsblixtar. Och det kommer någon varje dag. Och det finns väsentligen två typer av sådana blixtar. En typ, det handlar om en form av extrem supernova, man kallar för hypernova. Man tror att det är exploderande stjärnor som kanske bildar svarta hål eller någonting annat. Och strålningen råkar vara precis riktad, fokuserad mot oss. Och därför är de så starka, man kan se dem över så långa avstånd. Så det finns en annan typ av gamma strålningsblixtar också. Där man har förmodat att det kan röra sig om kolliderande neutronstjärnor. Och just den här händelsen, den identifierades faktiskt först oberoende också av Fermi-satelliten som letar efter gammablixtar. Och sen samtidigt så kom också information då från LIGO att man hade sett gravitationsvågor. Och då blev man ju alldeles till sig trasorna på alla dessa olika observatorer och måste titta dit. Under hemlighetsmakeri förstås. Vilket gjorde att de som var lite försigkomna ute på nätet och så, de kunde kolla, de uppfattade att nu tittar världens alla observatorier åt samma håll. Nu är det någonting skumt på gång. Och ryktena började florera då i slutet på augusti, början på september. Och man var ganska klar över att nu är det någonting på gång. Jag skulle vilja prata någonting mer kanske om det här med Big Bang, alltså vad man kan lära sig om det. För jag tänker att det är väl gravitationsvågor av en annan frekvens som man förväntar sig ska skickas ut från Big Bang. Och också svårare att skilja från någon slags allmän bakgrund. Och det är ingen riktigt lika tydlig signatur man förväntar sig, eller? Nej, man vet inte riktigt på samma sätt kanske vad man letar efter. Nej. Men menar du att själva Big Bang utlöste gravitationsvågor, så att säga? På två olika sätt. Eller? Det här vet du bättre än jag. Alltså dels är det en slags kvantfluktuationer. Allt handlar, då förutsätter man att det inte har varit helt symmetriskt, eller hur? För det som gör att till exempel två svarta hål i rotation kring varandra kan avge gravitationsvågor, men ett roterande svart hål som är symmetriskt skulle inte göra det. Alltså det krävs någon slags grad av asymmetri för att gravitationsvågor ska sändas ut överhuvudtaget. Så det är ju ganska många om och men och sådär, tänker jag, kring... Som sagt, det kopplar ju an till de vågorna som du
pratade om inledningsvis, det här som inte visade sig vara någonting, där man trodde sig att sett spår av gravitationsvåg, kan vi säga då, mer eller mindre i bakgrundsstrålningen från Big Bang, som då skulle ha sitt ursprung i sådana kvantfluktuationer i det riktigt tidiga universum. Så det är ju en källa till gravitationsvåg, och kan man studera dem så är det klart att då kan man komma åt riktigt fundamental fysik som handlar om just den här inflationsteorin, den här tidiga uppblåsningen, alltså vad hände. Egentligen ska man tala om vad hände före Big Bang. Det är det man kan komma åt med det. Så men föddes det inte tiden i Big Bang? Ja, det är inte säkert. Det är inte säkert. Rumtiden trodde jag liksom. Ja, en del har hävdat det. Men nu vet vi inte riktigt säkert längre. Det kan mycket väl vara så att tiden kan spåras ännu längre tillbaka. Att vårt universum inte är det enda. Det är en ganska vardaglig händelse som inträffar lite då och då. Det ser lite olika ut från gång till annan. Ibland blir det ganska bra. Ibland blir det totalt misslyckat. Ibland blir det halvbra, som i vårt fall. Men det är ingenting märkvärdigt. Ingenting att yvas över. Men att tiden fortsätter. Naturligtvis tillbaka. Men, okay, mycket men det blev tillräckligt bra för att det skulle kunna uppstå liv i alla fall. Ja, och det är förmodligen ganska unikt. Varför tror du det? Därför att det är så mycket som ska vara precis rätt för att det ska inträffa. Om vi tittar i vårt... Ja, men man har oändligt många chanser. Ja, man måste ha väldigt många chanser då för att det ska inträffa. Och det är precis det som är tanken bakom den här multiversumhypotesen. Att vi behöver mera möjligheter, fler universum, där olika naturlagar prövas för att åtminstone någonstans utav en slump ska bli de rätta betingelserna för att ett universum med stjärnor och planeter ska kunna uppkomma. För att faktum är att naturlagarna i vårt universum är besynnerligt finjusterade eller anpassade för att livet av den form som vi ser ska kunna uppkomma. Men det kan man då förklara på det här sättet, på samma sätt som att jorden ter sig så speciell inte är beroende på något annat än att det finns massor med jordar runt om i hela universum som ser olika ut. Jag tror att det är ovanligt med, så du säger att liv är någonting som kan vara ovanligt, men menar du att ovanligt i vårt universum eller i alla multiversum? Alltså i vårt universum är mycket möjligt att det kanske är ganska vanligt. Det var det du menar. Så kan det vara. Vi har upptäckt så väldigt många nya planeter. Nej, men om du ska koka upp ett slumpmässigt universum där du kan ha olika antal kvarkar och naturkonstanterna, de olika krafterna och styrkan kan vara lite si och så. Då måste du justera väldigt precis för att det ska bli något intressant. Fast det är inte här, det börjar bli lite dunkelt ändå. För man pratar det är väldigt dunkelt. Alltså när man pratar om fin justering så är det till exempel så att om man bara justerade elektronens massa lite grann eller laddning eller i princip vilken som helst av naturkonstanterna, den mörka energins värde, vad som helst, så skulle liv inte vara möjligt av säkert, olika skäl. Säkert den mörka energin är besvärlig. Så det är känsligt på en massa olika sätt. Men att säga att det är så djupt osannolikt då att de här värdena, att vi har fått just de här lyckosamma värdena, det förutsätter ju på något vis skapelsen som någon slags gigantisk tombola, eller hur? Alltså, man ju existensen av många universum bara när man pratar om sannolikhet överhuvudtaget. Och det här är väl problemet med det här resonemanget. Det är en väldigt speciell tolkning av liv, ska jag vilja påstå. Ja, du menar att det kräver... Vi har ju en uppfattning om vad liv är. Fast det kan handla om att till exempel materien inte ens hade kunnat klumpa ihop sig för att gravitationen inte var tillräckligt stark. Så att det finns nog vissa basala förutsättningar för liv. Men det finns något lite dunkelt med användningen av sannolikhetsbegreppet. Men låt mig försöka avdramatisera det här lite ytterligare, det här med multiversum då. Se det snarare som spekulativ geografi. I den meningen att människan har alltid undrat vad finns på andra sidan kullen. Man går dit, upptäcker en ny kulle, man upptäcker en strand, ett hav, man tittar upp, upptäcker andra världar uppe, andra planeter. Horisonten utvidgas hela tiden, man upptäcker i någon mening nya världar. Det är ganska naturligt att föreställa sig att det är bortom det som vi kan kalla för den kosmiska horisonten finns nya världar som ser väldigt annorlunda ut. Den typen av förmodan har alltid tidigare i historien visat sig vara rätt. Så att det här är egentligen inte märkvärdigt. Det är ett mödmjukt förhållningssätt till att vi kanske inte har sett allt som finns. Absolut, jag menar bara att fanns det bara ett universum så skulle ju frågan om hur sannolikt det var att vi drog just det här värdet på naturkonstanten förlora sin mening, kan man säga. Men jag håller med. Alltså vilket talar för att det finns fler. Men det går väl inte heller att räkna sannolikhet baklänges. Jag menar, sannolikheten är ju 100% eftersom vi finns och ställer frågan. Så att säga.
Jag menar, ja, men vad är det där för det? Nej, men jag menar, vad jag menar är så här. Det är ju liksom bara ge upp. Nej, utan jag menar så här. Sannolikheten att Gotland ska ligga precis där Gotland ligger. Ja, då, den hade kunnat ligga en centimeter hit eller dit. Men den är naturligtvis 100% för den ligger där den ligger. Gotlands läge är inte av samma fundamentala betydelse som om det finns liv eller inte i universum. Bara för att vi ska få lite perspektiv. Men min poäng är bara att även om våra konstanter måste vara extremt finjusterade, så är det ju så att det kan ju ha gjorts miljarders andra försök. Ja, men det är precis det som är där. Jag delar din poäng. Alltså. Ja, vad bra. Men jag vill komma tillbaka till det här med liv. Vi pratar om att det är fundamental, vi måste ändå få ihop atomerna. Och vi måste. Men måste vi det? Nej, det vet kanske inte. Någonting annat kan hända. Andra typer av energitätheter, andra typer av medvetande som inte vi kan tänka oss, för vi lever inte den sortens universum. Nej, och det är väl det, alltså det är väl den problematiken som behäftar alla såna här väldigt fundamentala frågeställningar, alltså tidens slut. Det kan vi prata om, men det är ingen av oss som förstår vad det egentligen betyder. Alltså man kan ju också tänka sig att det finns en gräns för den mänskliga förståelsen som är liksom biologiskt satt i någon sista instans. Ja, det är övertygad om. Vår erfarenhet begränsar ju oss väldigt mycket. Mm. Och på något sätt och vis är det naturligtvis upplyftande, för det innebär att vi kommer aldrig att nå gränsen, att det kommer alltid finnas något nytt att upptäcka, något nytt att förstå, just med tanke på vår begränsning. Det här lite dryga kilot här som försöker förstå hela universum, det faller ju på sin egen orimlighet att vi någonsin ska nå hela vägen fram. Men det här är intressant, för är en sån här upptäckt som gravitationsvågorna till exempel, är det för er existentiell vetenskap? Slår det an en sträng hos er liksom på något slags existentiellt plan? Förstår ni vad jag menar med det? Eller är det bara liksom vanlig vetenskap som all annan? För jag får den känslan. Men vetenskap är ju existentiell. Okay. För mig. Men det som öppnade sig nu här, det var ju en ny möjlighet att studera universum. En ny möjlighet att få ny kunskap. En ny möjlighet att se in i till exempel då, början, alltings början. Även fast vi inte har gjort det än, så öppnar sig ändå den möjligheten. Men vi håller ju hela tiden på och tänker på allt spännande, allt vad som händer när svarta hål växer eller när de dör. Men jag menar så här då, triggar det någonting hos dig som inte bara har med ditt intellektuella eller rationella förhållningssätt att göra, utan som är emotionellt? Ja, fast jag är ganska... Vad ska man svara på det? Jag är emotionellt inblandad i min forskning på så sätt att jag är dels otroligt glad att jag faktiskt får göra det, att jag får betalt för att ägna mig åt det här. Mm. Och det gör mig glad att gå till jobbet varje dag. Men också jag känner ju en enorm tilltro till universum som jag har haft sedan barn. Var du med Ulf nu? Jag pratade med Bengt Gustafsson om det länge sedan. Ja, Bengt kände han hade en helt annan inställning till universum än vad jag hade. Men jag känner en enorm tilltro och en slags övertygelse om att det kommer att bli bra. Ja, det är inte lika. Jag är inte, oh, visst är det härligt. Jag är inte lika övertygad om det i och för sig. Men jag misstänkte det. Var tillit liksom. Ja, jo, men en slags tillit till också det vi pratar om, det här med att, som du sa, en slags ödmjukhet inför universum. Att jag känner också en slags hopp och glädje i att vi inte är skapelsens krona. Mm. Vi är inte universums mitt. Vi är inte vad allting handlar om. Och det för mig ger det en enorm känsla av frihet. Som men, för mig är väldigt stark känslomässig också. Men för bara fråga, alltså, känner du verkligen att det kommer bli bra? Jag tänker på, Ulf skriver ju... Ja, kanske inte för mänskligheten, men, nej, inte, men jag pratar typ om universum är den där och det bagatell. Finns... Jag känner en slags glädje att universum inte bryr sig om mig. Jag tycker det är väldigt skönt. Just för att det ger mig en fundamental känsla av frihet. För alltså, du skriver ju i din bok. Nej, jag är inte riktigt ansvars... den här jorden, inte så noga. Nej, det är inte alls så jag känner, utan en frihet till att vi ändå är ansvariga för våra handlingar. Så precis tvärtom till det du säger faktiskt. Att vi har det yttersta ansvaret för våran jord. Vi har det yttersta ansvaret för att saker och ting ska bli bra för oss. Vi kan inte lita på... Finns ingenting annat, ingen yttre kraft som ser ingenting till? Ingenting som jag skulle... Universum tror jag inte bryr sig om vi finns eller inte. Nej. Om jag ska vara helt ärlig. Och jag tycker det är väldigt skönt. Men för att du skriver, jag vet inte, är det mörkligt i tidens ände eller vårt klot sömkligt litet där du skriver om liksom hur det faktiskt kommer ta slut, att solen... ännu längre fram i tiden också. Ja, det finns nog lite grann i båda böckerna egentligen. Men ändå, jag håller med och kanske kan tillfoga någonting
mer personligt också. För att för mig, alltså, som svar på din ursprungliga fråga, ja, för mig är det väldigt existentiellt. Och det går tillbaka till att mitt intresse för alltihopa det här, det väcktes när jag var väldigt liten. Jag avgav ett löfte som 7-åring att jag skulle ägna mig åt de här sakerna. Då i stora drag, då universum, astronomi, och sen blev det fysik och teoretisk fysik och så vidare. Men det är någonting som hela tiden har följt mig. Så att det är någonting som är en del av min världsbild. Det är någonting som jag inte lämnar ifrån mig när jag går hem, utan det är existentiellt verkligen. Ja, precis. Men det är ju inte så positivt. Jag menar, det är lite delat det där, för att precis som du säger, visst, det ger en form av frihet också. Mm. Det här, det är ett ansvar för oss. Men trots detta, och trots att det är så att universum verkligen inte bryr sig om vår existens, så frågan är, vad är universum egentligen? Ja, vi är ju en del utav det. Vilket innebär att när jag tittar upp mot en stjärnhimmel så känner jag inte bara då en fruktan och en litenhet i vetskapen om att jag som människa är dödlig och ändlig och samma sak med mänskligheten, utan jag känner också att jag är en del utav det här. Detta oerhörda universum har faktiskt frambringat sådana som oss. Och i den meningen då universum inte bryr sig, ja, kanske är det via oss som universum bryr sig. Och då kommer det här ansvaret, friheten och ansvaret, att det är upp till oss att göra någonting utav, inte bara det här som vi ser omkring oss, utan av alltihopa. Exakt. Men visst är det så, som har ansvaret. Visst är det så ändå att om mänskligheten ska överleva på lång sikt så måste vi dra från vårt solsystem, eller hur? Eftersom solen kommer att kollapsa eller explodera, ja, eller vad det nu är. Alltså, det är ju ett tag dit i och för sig. Ja, det handlar om typ någon miljard år. Men innan dess måste vi dra. Med de perspektiven, kolonisera någon annan. Så vi finns det några andra såna här problem som är lite närmare i tiden som vi måste klara av också. Men du tänker på Trump, eller? Ja, det och klimatet och alltihopa. Ja, klimatet. Men på sikt, visst. Vi måste lösa de problemen. Men, jag tror också, men du har tillit till att vi gör det. Jag har tillit, och jag tror också att vi behöver ha ambition att lämna jorden. Det tror jag. Mm. För också för vår överlevnad som människor. Sen kan det finnas andra varelser på andra planeter som också tänker samma tankar. Det kanske blir de som kommer att förverkliga den här drömmen i en framtida universum och kolonisera. Det är inte säkert att det blir vi. Vad tar vi vägen då? Ja, då tar det slut. Ja. Så vi har ett ansvar. Men du sysslar ju med radioastronomi. Tror du att vi kommer få kontakt med utomjordisk intelligens någon gång? Jag vet faktiskt inte. Jag är lite skeptisk. Jag har inte hört något än. Nej, men vi har inte hållit på så himla länge. Nej, det är för sig sant. Men det finns ju också de som menar på att det verkligen är ett problem att vi inte har hört någonting än. Det finns ju de som menar på att det är ett allvarligt problem. Vi har ju funnits i miljoner år, men vi har väl sökt i, vadå, 100 år? Jo, men andra borde kanske ha letat efter oss i så fall då. Ja, det antyder någonting lite hotfullt. Mycket. En slutsats man kan dra, det är ju att det skulle kunna vara så att civilisationer ändå är vanliga. Det är bara det att de inte överlever särskilt länge. De når till en punkt typ motsvarande nivå som vi befinner oss i. Mm. Och sen blir det en konflikt mellan vår vi är så primitiva grund och botten. Vi är evolverade varelser som är rustade att egentligen leva i en helt annan värld än den vi lever i. Samtidigt så har vi utav en slump eller en biprodukt fått den här kreativiteten som har fört oss hit. Men det är inte säkert att vi har liksom visheten och erfarenheten att överleva särskilt mycket längre. Om vi tittar på hur världen ser ut så är det inte svårt ändå att dra slutsatsen att det ligger väl i linje med det faktum att man inte hör någonting när man lyssnar utåt också. Det är åtminstone tyder på att det är någonting väldigt, väldigt svårt som vi måste ta oss igenom. Inte många har lyckats. Eller så lyssnar vi på helt fel sätt. Lyssnar på fel sätt, tänker fel tankar och är helt ute och cyklar. Alltså, apropå lite inskränkt bild av intelligens, så är det så att det där sökandet handlar ju ofta om så här föroreningar i atmosfären eller elektromagnetisk strålning, lite som att så här förstöra sin egen livsmiljö vore någon slags grundläggande kännetecken på intelligens. Så att det finns ju finns en ganska begränsad typ av sökande. Man skulle lika gärna kunna säga att en liksom teknologisk civilisation kanske inte
inte hör till. Till vanligheten. Det är ju definitivt inte liktydigt med intelligens. Ja, eller förutsättning för överlevnad är att man inte syns på det, på just det sättet, att just man det. Inte förorenar och påverkar sin omgivning. Det är mera skulle positiv. Kunna vara så att någon utomjordisk intelligens faktiskt spanar på oss och sen konstaterar att de där klåparna vill vi inte ha med att göra, så ja, eller också som förstör sin jord och bråkar. Men jag tänker apropå existentiella dimensioner att det är någonting lite speciellt för astronomi och kanske också kosmologi, att alltså, till skillnad från kvantmekaniken då, den är ju väldigt abstrakt, alltså det handlar ju om egenskaper hos materien på allra minsta nivån som vi aldrig kommer att kunna erfara direkt med våra sinnen, men när det gäller astronomi så finns det ju någon slags växelspel mellan vår synliga erfarenhet och väldigt avancerad teori. Alltså, du tittade, gissar jag, på stjärnhimlen när du var 7 år och bestämde dig för att du skulle förstå universum. Och jag tänker bara på såna här bilder som svarta hål till exempel har ju intagit en ganska fundamental position i populärkulturen på ett sätt som liksom kanske inte riktigt står i paritet med hur väl vi faktiskt förstår dem teoretiskt eller liksom hur förankrad teorin har varit. Så att det finns ju bilder i det här som liksom slår an någon ton. Och det går, alltså jag skulle också säga att man kan, någon slags schablon av vetenskapen skulle ju vara att den liksom berövar tillvaron dess magi för att den förklarar allting i mekanistiska termer. Men här skulle jag säga att den vetenskapliga förståelsen kan berika den här erfarenheten av att titta ut på stjärnhimlen, så att den blir på något vis ännu mer fascinerande när den överlagras med ett skikt av vetenskaplig förståelse. Så det finns ju verkligen någonting där som jag tror alltså det finns utrymme i astronomin och kosmologin för både existentiella perspektiv och en liksom i strikt mening vetenskaplig förståelse av världen. Det där är väldigt intressant tycker jag, för att en vanlig föreställning tycker jag man möter, det är ju så här att den som försöker förklara saker vetenskapligt förlorar lite utav magin liksom i någonting. Men för, jag tycker det är precis tvärtom. Det är ju att om man begriper det lite bättre så blir det ju ännu vackrare än om man inte begriper det. Ja, inte alltid kanske, men i det här sammanhanget skulle jag säga att det verkligen är så. Det är ju lite intressant. En av årets Nobelpristagare, just Kip Thorne, är ju faktiskt vetenskapsrådgivare till den här filmen Interstellar. Så det är liksom fysikerna goes Hollywood. Det är lite roligt. Ja, det är intressant också. Just de animationer som finns i den filmen, de är ju framställda då med hjälp av den kunskap som han har, vilket gör att de animationerna, de är faktiskt, de hör till de absolut bästa som har gjorts utav hur ett svart hål skulle se ut. Sen har man i och för sig kompromissat lite grann, där det skulle se ännu mer extremt ut i verkligheten. Man har tonat ner vissa saker för att det inte skulle bli alldeles obegripligt i filmen. Men väsentligen så handlar det om bland de bästa simuleringar som har gjorts. Så man fick ge Hollywood makeup till det svarta hålet. Ja, lite grann. Så att det inte skulle bli för svårt. Men i gengäld fick den Hollywood-budget. Vilket jag tror var ett av hans incitament för att gå in i det där. Att man hade budget för att göra simuleringar som vetenskapen skulle ha haft svårt att skaka ihop. Liksom. Absolut. Men det är ändå väldigt bra alltså, att det görs populärkultur av sån här vetenskap. För att kanske väcka intresset för vetenskap. Ja, det finns ju flera sådana exempel med Big Bang Theory och Star Trek och... Ja. Eller den här Arrival, apropå att förstå utomjordingar som kommer hit och försöka kommunicera. Heter det inte Arrival? Jo, den heter Arrival. Alltså rent språkligt hur vi ska förhålla oss. Okej, hörni, sista frågan. Det här sägs ju vara liksom, kanske århundradets största fysikaliska upptäckt. Århundradet är bara 17 år gammalt. Ja, right, men okej. Vad tror ni blir nästa riktigt stora upptäckt inom fysiken? Vad hoppas ni på ska bli nästa riktigt stora? Alltså jag vill gärna gå vidare på det här spåret igen. Alltså att man gör just de här mätningarna. Jag tror att här finns det möjligheter. Mm. Det kan ju vara så att man bara bekräftar väsentligen det som man redan har sett. Men det kan också vara så att man hittar fundamentalt nya saker. Och det är egentligen det som jag går och hoppas på. Att man kommer att göra det. Nu är LIGO stängd i något drygt år för att man ska uppdatera och göra den mera känslig. När den sen väl kommer igång, då kommer det bli spännande. Och sen också förstås då när nya instrument längre fram kommer. Att kunna testa verkligen gränserna för den kända fysiken. Mm. Och vad säger ni då? Har ni någon sån här drömupptäckt som kommer gå igång? Jag menar om man hoppas på någon slags förening då av allmän relativitetsteori och kvantmekanik, så måste det första steget vara att hitta, alltså att
hitta ett sätt att göra observationer där de här teorierna fallerar var för sig, där man måste förena dem. För att som det är nu, som sagt, så ser vi ju relativitetsstudien bekräftas. Det vore väldigt intressant att se när den faktiskt inte stämmer. Och det är möjligt att gravitationsvågorna kommer hjälpa oss med det. Det tycker jag skulle vara intressant, att se när Einsteins teori faktiskt inte fungerar. Susanne, har du någon sån där? Jag hoppas ju väldigt mycket också på fortsättningen med gravitationsvågorna. De nya instrumenten som kommer, förbättrade LIGO, LISA som då kommer att hamna i, inte i omloppsbanan, men ute i rymden. Och de förbättrade radioexperimenten. För vår besvikelse det här är då att vi har ju inte sett ännu eller hört ännu några supermassiva svarta hål kollidera. Och det är ju någonting som vi verkligen hoppas på att få se eller höra, eftersom det är ju så galaxer utvecklas. De här svarta hålen, supermassiva svarta hålen, borde ju kollidera. Men de verkar inte göra det. Och det är ju verkligen, ännu så länge, det är ju ett mysterium för oss då. Så jag hoppas verkligen på nya studier av det här. Och att gravitationsvågorna kommer att ge oss en massa överraskningar. Stort tack för att ni kom. Och tack för att ni kom.